Ja, nu har det äntligen kommit en ny Festis. Festis Wild Strawberry. Då tänker man att det är jordgubb. Det är faktiskt inte jordgubb. Det är smultron. Och så ser den ut väldigt somrig. Och den innehåller, tror jag, 30% mindre socker. Och det börjar klia. Det är liksom varit lite allergi i det. Ja, jag vet inte, men det är bara för att det är pollen. Vi ska testa Festis Wild Strawberry. Alltså, det är smultron. Då Festis smultron. Jag tycker den är rätt som, det är den fin. Nu tar vi upp den här och så ska jag dricka upp den om några timmar. Jag ska bara testa först. Ja, nu har jag öppnat upp den då. Ska se. Och så har det kommit en ny Red Bull. Och en ny Celsius. Tropisk djungel Celsius och Red Bull fläder typ just nu när jag gör den här videon. Alltså det kliar så mycket och det är bara för att jag är allergi. Nu doftar vi. Doftar lite speciellt men doftar gott. Doftar somrigt. Och det doftar gott. Lite speciellt. Nu tar vi oss en doft. Nej, doft. Nu tar vi oss ett smaktest. Nu smakar vi då. Ska vi se om den här är god. En till. Jag tar bara lite för jag ska dricka den här till mellanhålet. Det. Vi tar en tredje. Bara för att. Jag kan säga att det är alltså somrig det här. Lite ljuvligt tycker jag dock. Men det var en bra idé Festis att ni gjorde en smultron. Den var faktiskt det. Den kan få en väldigt stark fyra. Riktigt stark fyra. Kommer på. För mina tre favoriter är ju Festis färska mango. Och sen hallon vattenmelon Festisen. Och sen Classic Orange. Den får en fjärdplats i alla fall. Vad är en utav en bättre? Ta lite till. Men jag kan rekommendera jag var. Den är god. Lite speciell. Men den får en väldigt stark fyra i alla fall. Ja. Ja. Då får jag tacka för er som tittar på detta Festis-testet. Så säger jag. Gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan, dela. Och så missar ni nästa video. Ha det så bra. Hej då.